Shooter taxar. Lodge 1 bekräftar att Lodge 2 är på plats. Samma undan till 1. Har vi bara en F-18 idag? Bara en F-18 idag. Rönsat okay. Fast i sommarstugan. Call 2 taxar. Cake. Eller sugar, är du med? Enfield, tar ni vänster så står jag höger då? Vi har tagit tar höger för det är vad de har sagt till oss. Okej, okay, men då fortsätter jag till vänster då. Är du med mig, Tårtan? Sugar, sugar. Sugar. Han behöver lite sugar. Absolut. Stäng dörren egentligen. Jag hade ett barn som blev det. Vad säger vi? Är vi på gång? Ja. Vi har börjat taxa. Vi kanske borde kollat om du var på plats dock, men... Det går väldigt sakta. Det är en go-kart det här på taxibanan. Det är väl det inte. Det är en Robin Reliant på taxibanan. Ja, precis. Det har Top Gear visat väldigt väl hur man framför. Ja, precis. Klaffar. Vi kör en zon 2 start som vanligt. Uppfattat. En vilt nav. Och showtime. Call 2 går in på höger. Lodge, vi tar vänster. Shooter rullar. Okej, kaken rullar. Yep. Fäller in landningsställ. Terra. Gear up. Klaffar. Gå mot brytpunktet. Fortsätt för bana 03 eller? Fem och en halv mil kvar. Okej, okay, det innebär att Circuit och eller Dodge får ju skynda på lite, märker jag. De ligger efter rejält. Ja, alltså vi har ju inte, vänta, fixed point kanske. Så ska vi se det här. Vi fick ju en heading av mig. Ja. 302. Ja, 295 är den nu. Flyger framför det här kan jag se två lampor. Två högt och två lågt. Ja, det går 295. Så jag planar ut nu. Okay. Fan vad långsamt jag flyger. Är det cool, så jävla cool. Varm luft idag alltså? 3 minuter till steerpoint 4. Ja, vi kör lite långsamt här så... Vi försöker spara. Säger han åt ändå efter på en gammal. Ska vi ta, ja, ska vi ta en... Måste puttra upp för backen här bara, men... Ska vi ta en lov då? Ja, man kan inte bomsa upp hos backen liksom. Vi tar en höger lov, tårta. Okej. Okay. Nu har jag hostiles. Vi går kolla här, tror jag. Upp. Vi har fientligt flyg, eller i alla fall rött flyg till vänster om oss. Okej, F-16, som ni känner att ni vet vart de är så kan ni ta en titt på det. Men det är upp till er. Riskerar ju att åka in över förbjudet vatten. Yes, som sagt, det är upp till er. Annars så kan vi
helt enkelt till att hålla koll. Jag vet inte om jag behöver night vision just nu. Jag tror fan inte det. Vi flyger på lågan här med bara Mark 1. Jag tror att jag tror fan att jag har dem visuellt. Två stycken kontakter precis framför F16:an. Jag har dem också visuellt. Två ljusprickar. Jag har så jävla dålig koll på vars vi har farligheter, vars man inte får flyga. Är de jävla prickarna vi inte får flyga över eller? Ja, de där prickarna där borta, det är farms. De får vi inte flyga över. Jag ser två prickar som passerar över oss från söder. Det, typ. De som flyger över det borde vara F-16-planen om jag inte... Eller nej, hur spridda är egentligen Colt 2? F-16 är merged. Jag ser ja, nu är merged. Ja. Jag går in för att ja. Hjälpa till. Jag hakar på här. Jag tar den där. Tårtan, tar du den... Är du med, Tårt? Vem har jag låst upp? Mig. Okej. Okay. Spike. Kvitteras. Where did the fucker go, though? För det var mitt system som gjorde det automatiskt. Ligger tårtan kvar högt? Det ligger högt. Du kommer in bakom dig. Okej, okay, Skippy. När vi har gjort vårt jobb, då föreslår jag att vi kör rakt... vad blir det? Västerut? Österut blir det väl? Och jag ser ju fan skydd. Fan vad ni är jäkligt merged här nu. Någon... jag kan okay. inte... Okej, går över till anfall. Anfall. Ja, vad fan? Kanske ska avvakta med att tända några lampor. Ja, avvakta med det. Någon fäller facklor, vem fäller facklor? Ja, det var jag. Jag gjorde en Fox 2, men han fällde facklor, den jäveln. Okej, jag ligger i läge. Fan. Nej, never mind. Det gör jag inte alls. Jag tappat honom. Skulle en fylla avvakta, eller? En fylld avvaktar. Vi ligger i strid. Ja, lite sent nu. Okej, jag fattat. Jag fällde inte. Jag blev ner i skjuten, men fan. Jag fällde inte heller. George 1 är redo på lisfaktor. Vi avbröt. Okej. Gott så. Vi... Colt 1 och 2 är engagerade med okänt antal bogies. Ja, han är låst av Sam, sådär. Men nu har jag... Vänta nu, jag har facklorna. Jag tror jag går in för ett anfall. Ska vi... Alltså... Kom de iväg eller? Ja, jag ser dem. Okay. Jag ser dem. F-14 går in mot facklorna i sådana fall och... anfaller de upplysta målen. Body spike. Ja, jag går in och fäller mina bomber också. Jag kan ändå inte slåss så här. Splash one. Jag lämnar fiende flyget åt Colt 1. Colt 2 är nedskjuten, Colt 2 1 Winchester är det. Uppfattat. Jag går in mot målet. Vad är din situation? Jag ligger bakom mig. Okej. Okay. Jag avvaktar ledaren på att han behöver fler plackor. Viggen har på all belysning i hela världen. Japp. Härligt. Viggens, ni kan nog gå in och lysa igen. Det okay, lyset som finns i, håller på att ta slut. Ja, jag måste. Ja, jag kanske kan fälla. Fan. Vänta, jag ser en ensam flygare där borta. Jag tror att det är en fient. Jag tror att det är en bogey. Jag går in och tar en titt. Får jag fråga vad exakt är Dodge-mån? Vi rundar bergknallen här så går vi in en gång till då. Japp. Vi såg inte faktiskt Dodge 2 kan se lysbomben. Ja, men ni ska försöka hitta lite stridsvagn. Jag vet att det där inte är fienden. Så varför kan jag... Raygun! Fox 1! Den där kommer missa, vilket kanske är lika bra. Okej,
Okej, okay, Skippy. Nu är det din tur. Jag går in. Jag har tappat honom igen. Så vill jag se upp och spela in. Lastfält. Jag fick inte iväg alla, så jag kanske fick iväg resten. Fan, nu. Där var det en robot bakom mig. Får fråga igen vad Dodge mål är. Stridsvagnar. Ser du stridsvagnar? Bomba dem. Jag ser bara ljus på vägen. Massa lysen. Massa små lysen på vägen, kan jag se. Raygun. Om någon Raygun, är någon upplåst? Negativ. Fox One. Då får vi hoppas på att den här roboten går mot det den ska gå mot dem. Precis. Lost. Fan också. Vem är det som flärar för fullt? Ja, det var jag som var bort påskjuten av Mark. Jag ser två plan rakt framför mig, men det är... Ah, det är Skippy och Airfix. Det är förklarar saken. Jag frågade för om de var upplåst, men de svarade inte. Nej. Har du... hur vet man det? Ja, det. Jag har bara ping från att någon pingar mig med radar. Men det har jag ju typ konstant. Ja, typ jag bröt i alla fall... Varför står den på en... Ah, okej. Okay. Så. Ja, jag går in och för anfallet med... Ja, nu är jag upplåst av någonting. Oklart vad... Ja, vi går mot brytpunkt 6 då, Skippy. Brytpunkt 6. Ser faktiskt ut som någon. Ja, det är bort. Efter den kammaren. Vi har ju någon hostile här. Ja, vi ska ha åtminstone en hostile kvar. Men vi ser honom ju fan aldrig. Han är så jävligt högt uppe. Han är på 20 000. Han är på 20 000, så han är väldigt högt upp. Vi ligger här nere på 10 och lallar. Pickle! Yes, vi ser någon klockan 9. Pickle! Bomber iväg! Alla utom en bomb faktiskt gick iväg. Men jag fick inte särskilt bra träffbild på dem. Jag är upplåst av någon. Så. Nu är det omöjligt att se någonting. Jag går upp på 20 000 och försöker kanona ner den här stackaren som är kvar då. Jag hittar den. Gör så. Jag har bara en bomb kvar i alla fall, så. Men Dodge, kom ihåg att ni har Night Vision. Bara så att ni inte glömmer bort den lilla värdefulla... saken. Har jag ens bunden den? Vad är det, allt en eller vad är det för någonting? Pickle! Enfield has left the building. 2 är Winchester Bomber. Jag går mot 3.6. Har alla lämnat målområdet? Jag är kvar. Jag är på väg ut i alla fall.
två attackerar ännu en gång. Right shift på, okej. Okay. Det är någon som har en hostile bakom sig. Jag försöker komma bak igen. Skrämma lite grann där. Försöker få defensiv. Där, jag ser kanoneld. Ja, det är jag som försöker ta den här snubben. Okej, okay, jag kommer in och hjälper till. Jag tror han... Stiger målet. Målet flyger. Stiger målet. Ja, målet stiger. Jag ligger på 3000. Yes. Ja. Tappa visual, lost visual. Jag tror jag har honom. Betoning på tror. Vilket man egentligen borde göra i kyrkan, men... I got him, Jura. Fox, du. Jag har honom, ja. Flares. I'm on him, I'm on him. Jag går in med kanonen. Jag har robotar. Okej, okay, då avvaktar jag och bryter. Jag lägger mig högt på dig. Jag väntar tills han lägger sig. Fox, du. Flash, good kill, good kill. Yes, det var aningens ljus där ett tag. Ska vi åka hem över då? Ja, det finns väl inte så mycket annat att göra. Jag går mot Bruton 6. Jag ser någon som hem? Ligger högt just nu och contrailar. Ah, ja. Det kan vara jag. Yes. Kör du på väg ut? Ja, jag har fortfarande en bomb kvar inser jag, men jag tänker inte flyga. Jag tänker det är nog lite eller jo, jag kan nog flyga och fälla den så att vi inte har kommer tillbaka med någon kommer tillbaka med spenderad last tänker jag. Bara sparka för tin. Okej. Okay. Jag var inte medveten om att jag låste upp någon. Jag har bytt till markradar, men okej. Okay. Okej. Jag fäller bara, jag ser någon bränder där nere, jag fäller bara där. Jag är som. Vill jag ska ligga kvar med dig här? Nej, du kan dra iväg om du känner att bränslet börjar tryta. Ja. Tack. Jag ger spaningsomgången min bomb, så kan jag göra det i princip en cirkel. Jag har låst upp någon inser nu, men jag ska... Det är inte mig nu i alla fall. Nej, men någonting är det. Fan, det slocknade just. Ah, jag har inte visuellt på någonting. Igen. Pickle! Där har jag någonting. Alltså, träff! Full jävla träff på deras lilla... Ja, där hade vi något. Yes. Shooter sticker ut igen. Vision... Är du säker på att det inte är mig du låst upp där? Jag har inte låst någonting. Jag är air to ground. BTS, jag försöker tysta min... radar generellt då. Enfield passing waypoint 6. Jo då, jag har låst upp någon. Jag ska se om jag inte kan bryta den låsningen. Bara för det så råkade jag byta till track while scan, vilket inte var någon höjdare i sammanhanget. Kom igen. Ja, jag har ändå inga vapen och allting är på safe, så hur mycket skada kan jag göra med lite radioaktivt radar liksom? Bingo. Shooter bingo, sticka hem. Det är vanskligt att fortsätta återvända till basen.
Pico. Det är som en julgran som Circuit får väldigt gärna inte leva upp till sitt callsign. Är han bussig? Jag har inte glömt. Det vet jag. Circuit? Ja. Jag har inte glömt. Fortfarande nedskheten. Varför är det bara F-18 som lyser så pass mycket? Därför att det är bara F-18 som har såna behov av att synas. Den är lite uppmärksamhetstörstande, förstår du. Den säljs ju utomlands och allt det där. Ja. Jag tror det handlar mer om att det är Hitler, eller vad säger jag, DCS Eagle Dynamics som har gjort den. Ja, alltså. Dodge 2 tar 21. Den och F-16 har ju ultra mycket belysning nu. Ja. Alltså jag ser till och med ljuset från nos, från landningsstrålkastaren på marken. Upps, lite tidigt där, men aj. Ja, det är du och Vision, ni gjorde samma sak. Mm. Jag ska inte säga något. Jag missbedömde höjden och landade som en hösäck istället för en fjäder liksom. Låg motorn där, va? Jag har så mycket bränsle kvar, tycker jag. Jag kan inte landa här, så pröva alternate landing som är på Trump Tower. Jag tror inte det, för jag tror motorn dog. Men jag står på marken. Vänta och se om Jester skjuter ut sig. Det är först då som du är i äkta knipa, om Jester bara bestämmer sig för att nope! Forget you! Jag kan inte åka. Det var att gå ut och putta. Circuit tar barnotan ikväll med andra ord. Circuit kommer i alla fall ner på marken, men... alltså, det är nästan imponerande att stanna där borta. Mm.